När jag då har lastat allting så ska vi ju skriva ut en del saker från programmet så kunna föra över till stabilitetsprogrammet och även redovisa till stuveri och till kursen här för examinering. Man kollar i Göteborg, nu har jag ju lastat all last här, men man kollar ju då att amount är noll, att man har noll kvar att stuva, eller att den bokade lasten och den stuvade lasten har samma siffra. Att allting från bokningslistan finns planerat ombord. Jag väljer bara att visa Göteborg här, så jag visar inte hur jag har planerat hela vägen. Vi kommer alla ha lite olika. Det finns lite varianter på att göra det hela. Jag kan välja att ta discharge colors och då visar jag lasten utefter lossningsfärger istället. Men med det sagt så ska vi gå till utskriftsdialogen. Och i varje hamn så ska ni ju skriva ut hur mycket vikt ni har på olika ställen ombord. Och det är ju en tabell som ser ut på det här sättet. Den handlar ju om däck och lastrum. Och det här är då motsvarande på samma sätt i stabilitetsprogrammet där ni ska föra in siffrorna. Notera dock det som står i projektuppgiften om lastrummen och skillnaden där. Så other hydroweight unit och så får ni upp den listan. Det finns lite andra saker man kan skriva ut också. Det kan ni leka runt med om ni känner för det. Det är ingenting som krävs i den här uppgiften. Lastplaner, avgång Southampton, all decks. Vi vill ha ut en plan i discharge colors och en i lastningsfärger. Givetvis vill jag se load discharge ordningen på utskriften så den är lätt att följa. Här har vi då i discharge colors för det är märkt där uppe. Och sen så har jag i det här fallet fem blad. Och den sparar ni som en PDF. I samma dialog så ändrar jag bara till lastningsfärger och sen så skriver jag ut den utifrån lastningsfärger istället. Lastningsfärger använder vi för att se att det går att lasta i rätt ordning och lossningsfärger för att det går att lossa i rätt ordning utan att behöva flytta på lasten i onödan. Så det är det som är slutprodukten från ert stora arbete med lastplanering av den bokade lasten.